Välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Han ger något precis upp en sån här, så jag har byggt till en. Men, eller ja, en ny sån på samma ställe. Men nu tänker Edvin bygga ut lite mer sån här. Så vi får mer material för att liksom åka runt. Och vi är jättenära nu den här ön, eller vad det är. 270 meter. Så vi klipper tills... Ja. Man kan se ön. Alex! Vad är det? Där är du ju! Åh, oh, jädra! Jag tänkte att det var åt det hållet. Jag har alltid kollat åt fel håll. Jädrar! Åh, det är med den här med båten! Ja, det är den här ön! Och där, vi måste ha ficklampor. Vi kan inte se i det. Åh, du menar... Ja. Rummet. Pannlampor, menar jag. Vi har ingen koppar. Nej, har vi inte! Skojar du med mig? Men då får vi leta efter det utanför ön. Ja. Ja, jag går in på båten. Är du beredd? Går in då. Ska jag gå in? Åh, jädra vad mörkt det är här inne. Jag ska bara... Alltså, det här är som ett skräckspel. Jag vet, det är därför jag är så rädd att köra där inne. Sen när man har pannlampa då... Åh, jädra vilka motorer! Jag vet. Synd om man inte bara kunde slita sönder de här och ta alla delar. Det är något du hade gjort om det var i verkligheten. Ja. Ja. Kan man öppna den här boxen? Men här, ska man inte fixa någonting med elen? Ja, precis. Använd. Så. Jag startade något. Ah, lampa. Anteck. Ah, det är därför. Det är så de har tänkt. Nu hör jag dig. Eller så är det hajen. Ja, det är du. Det är jag, säkert. Använd kofot! Jädrar! Ja, kofot också. Ja, jag kastar ner marken sen. Använd. Jag är här, jag kommer nu. Åh! Oh! What the Det kommer råttor sen, så... Människor, råttor, människor, råttor, människor! Åh! Oh! Jag tror att jag inte följde efter! Jädrar vad det vart! Jag tror att jag inte följde efter! Usch! Då går vi till nästa rum. Ja. Här inne. Det var då den här stod här. Låda. Anteckning. Pultsax. Låda. Och jädrar här. Här kommer vi få mycket plast, kan jag säga dig. För det ser du på hyllorna kanske. Oh shit, ja. Jag gömmer mig i skåpet. Nej, jag kunde mig inte. Finns det ingen lights? Åh, oh, här! Kräver en bultsax. Vart finns den? Den kommer senare. Jaha. Åh! Åh! Oh, här var öppet. Finns det inte handfaten som... Röd nyckel! Åh, oh, nice! Var tittar du den? Det där... Den hängde. Tänkte du... Nej, Alex! Åh, jädra vad mitt plast står här. Anteckning. Det är bra. Här är ett riktigt rum. Mekanisk del! Åh, vi kan snart göra motor. Bultsax. Jag tar bultsaxen och går. Ja, då går vi tillbaka. Ja. Kom då. Jag är redan på väg. Kan man springa? Ja. Shift. Vilken? Men jag kan inte. Men då kanske du har autorun eller något. Yes, nu! Åh, jädrar vad högt det var. Blå nyckel! Anteckning! Vänta. Använd blå nyckel! Här då. Jag hör något. Här. Plocka upp kula. Okej. Okay. Kula? Det heter så. Titta! Ah. Titta här! Åh, oh, ja, bra! Jag såg också en i poolen här. Vänta, det betyder att vi har tre stycken mekaniska delar. Eller, gå på T. Där ser man. En kula, en gastank, tre mekaniska delar och man behöver fem. Bandspelare! Det här är skitbra. Där uppe är en råtta. På övervåningen. Ja. Jag tänker döda den. Vi ska... För den här dörren är låst från andra sidan. Alex! Ja? Var är du? Jag vet inte, nu börjar det bli mörkt.
du gå ut och sova. Jag ser ingenting. Jag går ut. Jag flyr. Gå ut och sova. Oh! Det var den Sonja. Hator! Aj, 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 aj. Jag kommer ut nu. What? Men du ska inte gå upp dit än. Nej. Du måste ju utforska allt det här. Alex, det är en råtta här efter mig. Är det en råtta? Nu är den efter dig. Nej, vi kan inte stänga. Nej, men... här, vi, nej. Jo, här. Jag stänger in mig. Jag stänger in mig i badrummet. Stäng! Så, nu dödar vi den där. Kom nu. Ja. Den är här. Ja, ah, man kan inte ta sig in här. Var är den? Jag vet inte. El. Hur många sådana behöver man tro? Låda. Alltså... 5 stycken, vi har 4. Aj. Det gick sönder. Det gick sönder. Men... gjorde du det? Åh oh, nej, det var saltat. Här måste man kunna gå in. Yes! Edwin! Har du något så jag kan göra ny? Har du ny? Ny pinne eller vapen? Jag vet inte. Jag hör en! Edwin! Vadå? Jag hör en sån där. Okay. Jag går upp på övervåningen här. Men nu måste jag ser den! Våning i rad. Passerar kort. Nu kan vi komma in var som helst. Det är bra. Det är bra. Och jädrar! Jag bara... Domkraft. Åh, oh, Jesus. Oh. Jesus. Jag lyfter tåren. Åh, oh, hjälp! Jag kommer dö, jag kommer dö. Nu attackerar den mig. Jag har inget träspjut, Edwin. Du måste tillbaka, Alex. Kom. Ah, det jagar mig! Nej! Har du ett träspjut? Ja, jag fick så. Alex! Alex! Den är inte efter mig längre. Nej, vi borde låsa in den i något rum så den aldrig kommer ut. Åh, oh, nice. Här. Grön nyckel. Ja, det var det. Hej! Nu har vi alla mekaniska delar. Ja, och vi har en 4-siffrig kod. Ja, ett paket. Motiverande citat. Domkraft fick jag. Bra, men nu, vart är det där? Vad är det här? Elkablar, har vi det? En elkablar. Ja, det är bra, det är elkablar. Har vi det? Elkablar, nej. Tändare, gastank, kula. Domkraft, här Alex. Ja, det är här såklart. Ja. Kan man stå här? Jag tog mig. Aj! Aj! Plocka upp den. Anteckning. Vad är drömmet då? Åh, låda. Hjärntacka. Hej, jag fick mat. Öppen spis. Grön nyckel som vi hittade förut. Använd. Ja, det är en efter mig. Tändare. Låda. Kräver en bomb, just det. Va? Hur får man den då? Det kanske är det vi ska tillverka där nere med elkablarna. Då har vi fortfarande kablarna kvar. Hur får vi det då? Ingen aning. Jag öppnar kassaskåpet! Ja, det här! Ja, elkablar! Och anteckning, och anteckning! Ja då! Ja, just det. Får jag? En bomb, ja! Ja, det var det jag tänkte. Kom, då springer vi upp till översta. För äran och sprängande. Men jag vill se nu. Jädrar! Tog du skada? Ja. Ja, jag sprang iväg. Det var ju ändå en bomb. Låda, skrot. Oj. As. Den där, ja. Det är den jag sa. Aj. Jag är så ont efter jag sprängdes av en bomb. Så. Och jädrar. Jag fick en skeppsratt. Det var det jag sa. Tänkte. Ja. Och motor. Motor är svinbra. Då kan jag, då liksom... Åh, oh, du fick den på. Alltså!
går båten liksom på motor. Jag hoppas att ni gillat det här avsnittet, för det har tagit oss ett ganska bra tag och utforskat den där jaten. I nästa avsnitt så blir det nog mer gear up, kanske. Precis! Det fanns inget bättre ord för det. Ja. Men tack så mycket för att jag kollade på dagens video, och så ses vi, hej då!